Hej och välkomna till en pillow talk med mig och Fille. Som ni kanske vet på mina kanaler så brukar jag säga att Fille är min bästis. Men jag har många bästisar, men vi ja, vi sitter på Apple Hostel i Philadelphia som är ett jättenice hostel. Vi har fått family roomet här. Och ja, nu ska vi göra en pillow talk. Hur känns det, Fille? Mysigt. Men den här pillow talken kommer vi göra i samarbete med Revolut, som jag samarbetar med ju. Och det är Mastercard nummer uno. Har du ett Revolut-kort för det? Nej, jag ska fixa det. Ja, fixa det. Ja, jag har hört att det är bra. Ja, det är jättenice. Och jag använder bara det här på resande fot. Och ni kan prova ett Revolut-kort gratis med min länk här nere. Det som är så himla bra, det är att man utomlands kan, alltså oavsett vart man befinner sig, kan betala med kortet både i butik och liksom på kaféer och ta ut pengar från ATM utan några valutapåslag. Så till exempel kan du använda ditt Revolut-kort, standardkortet som ni får hem med min link, för det här är metall och det kostar lite för att det har mer förmåner. Men med standardkortet som ni får så kan man ta ut upp till 2000 kronor i månaden gratis från ATMs och betala upp till 50 000 med kortet utomlands per månad. Plus att jag kan hålla koll på nu till exempel när vi har använt Splitwise nu, jag och Felicia, när vi delar upp våra kostnader som vi betalar här i under resan. Och då är det så himla nice i Revolut, för då kan jag se så här: aha, just det, jag betalade på ett Empire Diner i New York. Aha, de drog så här mycket i dollar och så här mycket blev det i kronor, så det är skitbra att hålla koll på. Det är nice. Ja, för annars så står det bara mitt andra kort, uttag utomlands. Så man bara, vad var det? Vad köpte jag? Liksom, hur mycket? Ja, men jag har ju suttit så i min bankapp liksom, och bara gått in där. Sen har jag gått in i valutaomvandlaren. Vad är det i dollar? Ja. Vad är det? Ja. Ja, men det är skitstörigt. Okej, men vi ska börja med vår pillow talk nu. Den har ju redan pågått ett bra tag. Fille, vill du berätta vad vi ska prata om? Nej. När jag och Felicia var i New York för några dagar sedan så gick vi spontant en lördagkväll 3 timmar på en spiritual workshop. Det kändes lite så här amerikanskt och helt utan förväntningar så gick vi dit. Och vill du berätta lite om vad du tyckte, hur det var? Ja, men absolut. Jag var typ lite nervös innan. Mm. Alltså visste inte alls vad det skulle vara för någonting. Mm. Men vi kommer dit och det kanske är så 30 pers där, bara ja, en man, ja, annars bara kvinnor. Ja. Och det är 4 stycken kvinnor som delar med sig av typ självutveckling på olika sätt och vad de så här mår bra av, lite tips, erfarenheter. Temat på workshopen var how to navigate change. Jag tyckte att första workshopledaren var lite skum och kände så här, vad är det här? Men den andra personen, hon var skitcool. Nej, men vi sa det, det här är det sjukaste. Först inleder hon med att berätta min story. Ja. Alltså på riktigt. Sen går hon över till att berätta Sandys livshistoria. Så vi bara, okej, om vi får slå få ett barn, då skulle det vara den här. Det var personen. Sjukt. Ja. Och vi tänkte att vi nu i den här pillowtalken skulle dela med oss lite av vad vi var med om i den här workshopen, men också så att ni kan ta med er hem och fortsätta med eran process i change. Så att om ni känner någon som är liksom i en process av förändring eller vill förändra eller kanske borde förändra lite, så får ni gärna dela den här videon till era kompisar. Och vi hoppas att vi ska kunna så här sammanfatta det här så gott som möjligt. Yes, vi kör. Då var den första frågan, och Fille, jag tänkte ställa den här till dig. Kör. Det var, om du skulle ge dig själv tillåtelse att drömma, alltså utan att tänka på tid, pengar, energi, att det här inte skulle vara något problem, vad skulle du verkligen, verkligen vilja göra? Alltså jag är ju verkligen inne i den här processen av att förändra mitt liv väldigt, väldigt mycket. Som du vet håller jag på också att utbilda mig till coach. Och då gör man väldigt mycket sånt här, att man går djupt in i sig själv för att kunna hjälpa andra. Mm. Så att jag vill egentligen fortsätta vara på hela den här resan. Och jag vill ju verkligen revolutionera Sverige och på sikt verkligen världen i så här psykisk hälsa. Få människor att så här våga leva för sig själva. Du har ju faktiskt varit med om en utmattningsdepression. Mm. Och det här är inte så länge sedan. Nej, det är 2,5 år sedan. Ja. Mm. Så att du liksom, nu att du utbildar till coach nu, jag tycker det är så fascinerande, för att det är så kul. Du hade ju själv kanske behövt en sån typ av coach när du var i din utmattningsdepression. Och nu vill du själv hjälpa andra, så det är helt, alltså, det är, jag blir så här rörd och typ impad. Men det har verkligen varit en stor grej för mig, och det kan jag ändå tipsa alla om, att så här, när man går igenom någonting väldigt, väldigt tungt i livet, att försöka se vad man kan liksom lära sig av det. Och så tänkte jag under min utmattningsdepression att så här, det ska komma någonting gott ur det här, och det är att
all skit jag går igenom, allt jobbigt, alltså allt ifrån att inte bli tagen på allvar, fördomar, inte få hjälp av vården, samhället, alltså verkligen vara ensam. Där bara kände jag, nej, jag ska ta det här, så ska jag göra det ännu bättre för andra människor. Men om du skulle identifiera din passion, så här, vad skulle det konkret kunna vara? Du vet ju hur jag är, alltså vi har ju så här många olika idéer och projekt liksom. Om jag ska säga någonting, då är det att just nu så håller jag på med ett bokprojekt. Där jag vill inte säga för mycket, men det ska i alla fall hjälpa andra att så här, andra människor delar med sig av sina erfarenheter och tips. Och att då få andra människor att inte känna sig så ensamma och känna hopp. Ja, men typ om ångest och... Ja, precis. Sånt. I ångest, liksom i psykisk hälsa. Och då i den här uppgiften så skulle man också så här, skriva ner 2 rädslor man har kring sin passion. Mm. Och vad skulle du säga att dina 2 rädslor är för att kunna komma till din passion? Till exempel i bokprojektet. Att inte komma vidare i mitt bokprojekt. Ah. Ja. Det ena är självtvivlet. Alltså att så här, vem är jag att göra det här? Alltså, vadå ska jag 1 släppa en bok? Ska jag... jag har inte kunskap, jag är inte läkare, inte professor, jag är inte psykolog. Ja, men så här, tvivel på sig själv. Mm. Det andra kanske är... har jag verkligen, alltså kommer det här ge mig någonting? Kommer det här så här, kommer jag lägga massa tid på det här och sen kanske inte ge några pengar överhuvudtaget? Mm. Då har jag så här, alltså det blir en rädsla i det liksom. Mm. Och sen då, vad är resultatet av de här rädslorna som du har? Vad gör de med dig? Det låser sig. Det är som att jag bara vågar inte ta tag i projektet. Den sista punkten då i Identify What You Want är då action to overcome. Hur kan du komma över rädslorna för att du ska komma igång med projektet? Och vad skulle du säga så här är din, vad behöver du göra? Jag behöver konkretisera varför jag vill ge ut den här boken, och det är för att jag själv hade velat ha den. Mm. Och sen lista, vad behöver jag göra rent konkret för att den här boken ska bli till? Mm. Skriva på en projektplan liksom. Det behöver jag göra. Och sen ser jag framför mig och bara, det kan jag göra. Mm. Nice. Om du skulle tillåta dig själv att få drömma stort och det inte fanns några hinder i tid, pengar, andras åsikter, vad skulle du göra då? Då, åh gud, alltså det som du sa, det finns så mycket saker. Mm. Men en av de sakerna som jag vill göra, det är att göra dokumentärfilm. Mm. Och det här är så sjukt, för att nu när jag var i New York så bodde jag hemma hos en kompis syster, Camilla, shoutout, tack så som fan för att jag fick sova hos dig. Men hon pluggar dokumentärfilm på The New York Academy Arts of School, eller något sådär, School of Arts, kommer inte ihåg vad den heter nu, bara för det. Inte heller. Men jag bara, hur sjukt? För då kom jag på att 2012 så sökte jag till regissör på en skola för att jag verkligen ville göra det här, och sen så blev det inte så till slut av många anledningar. Men det här har alltså legat i mitt mind i typ snart 10 år och bara, jag vill verkligen göra liksom regissera film. När jag var i New York nu så väcktes den lågan till liv, och speciellt på den här workshopen. Och som jag sa till dig, det är ju typ vad du gör när du ut och reser. Du gör ju små korta dokumentärfilmer om varje stad du kommer till. Men jag vet! Och du klipper dem själv. Ja, men det är så konstigt. Okej, men då har vi identifierat vad du vill för någonting. Du vill skapa dokumentärfilmer. Mm. Vad, om du ska nämna då rädslor, 2 rädslor i din dröm, vad är det då? Ja, det ena är ju att 1, jag är inte tillräckligt tekniskt begåvad. Och 2 är att inte få in pengar för att kunna skapa en dokumentärfilm. För det kostar ändå ganska mycket pengar att skapa film generellt. Vad gör de här rädslorna med dig? Ja, men det gör ju att jag typ fortsätter springa på åt andra håll. Kanske skapa lite vloggar eller hitta andra typer av projekt där jag kan jobba med film. Men inte skapa mina egna dokumentärfilmer. Så hur ska du göra för att komma över de här rädslorna? Ja, men det känns som att jag skulle vilja komma i kontext med likasinnade människor. Typ att jag kanske går en kort 6-veckors kurs. För de har det på The New York Academy School of Arts, tror jag det heter. Så har de typ 6-veckors kurser som man kan gå. Och det hade varit helt fantastiskt. Så bara typ så här, komma in i det igen och få så här lite ny input. Prata med lärarna och typ komma tillbaka i en kontext där man är med människor som vill samma sak. Kanske kolla mer på dokumentärfilm. Få lite inspiration typ, på vilken typ av dokumentärfilm jag vill göra. Det är, alltså, när man skriver upp det så här så blir det så enklare att se så här: okej, okay, identifiera din passion. Mm. Vad är din största rädsla? Din största rädsla nummer 2. Resultatet av att du har de här rädslorna, vad är det som händer här? Ja, typ att du inte kanske gör det projektet eller typ börjar med något annat. Vad ska du göra för att överkomma, heter det så?
överkomma dina rädslor och faktiskt komma, komma över. Men det är det, för att ibland så här, ni vet när man går omkring med tankar och så här, så bara, som du sa, att man fortsätter springa på, man kör. Men när man faktiskt tar sig tid att svara på de här grejerna som är obekväma, det är då man så här, inser saker. Man inser sitt beteende, man inser vad ens drömmar, man inser varför man inte gör det. Mm. Och då man så här, verkligen vill göra den där grejen, då får man chans att så här, okej, nu måste jag tänka, vad kan jag? För att allting finns inom oss. Vi har det svaren. Mm. För att det är inte som att hon under workshopen kommer fram till Sandy och bara, så här ska du svara. Utan det är ju verkligen, hon ger dig frågorna, du har svaren. Hon som kom efter den här tjejen i alla fall, hon gjorde någonting som var sjukt intressant, en övning. Vi skulle stänga ögonen och se en tv-skärm där vi ser oss själva. Och bredvid tv-skärmen är det så lite analoga 50s tv-skärmar med sån här knapp som man skruvar upp volymen på. Det var vår fear-knapp. Och då skulle vi i scenariet föreställa oss våran värsta fear i livet. Och så skulle vi gradvis... Vi skulle skruva... se oss själva i den här bilden liksom. Alltså i tv-skärmen. Mm. Och skruva upp den här fear-knappen. Och hon bara, okej, om 5 år har gått ytterligare, skriv upp fear lite mer. Vad var din fear i den tv-skärmen? Nej men alltså det här, det var så intressant. För att det första jag såg, alltså första bilden, det är hur jag ligger hemma i mitt sovrum, persiennerna är neddragna och jag är, ja men så här, ser riktigt ohälsosam ut, ligger och gråter och har jättemycket ångest och är helt ensam och bara sover och typ kollar på Netflix. Och det var ju precis så jag levde när jag hade min utmattningsdepression. Alltså jag var fast i mitt sovrum för jag mådde så dåligt. Och sen när hon bara, okej, 5 år går, skruva. Jag låg kvar i den där sängen. Och jag insåg så tydligt att det är min största rädsla. Det var, jag kunde inte få in någonting annat liksom, av att så här, det här kanske händer. Ibland tänkte jag så här, det här kanske jag är rädd för också. Nej, jag åkte bara tillbaka till den här sängen. Mm. Och då blev det väldigt tydligt för mig att så här, okej, jag måste bli vän med min resa i min utmattningsdepression. Jag kommer typ vara forever alone. Det var mitt största fear. Jag såg framför mig hur jag sitter typ i ett hus. Det såg ut som att det var typ Spanien. För det kändes varmt. Alltså miljön kändes varmt. Det var varmt. Jag bara, det kändes sol. Jag höll på att puta i någon trädgård som en gammal dam. Och sen så kliver Sandy in i bilden. Och så kramas de. Och så säger 80-åriga Sandy bara, det kommer bli bra. Du kommer leva ett fint liv. Vad fint. Men hon var ensam. Var det botoxen? Jag hade så stora läkare. När den övningen var klar, vad skulle vi göra då? Då skulle vi göra liknande övning. Fast... Ja, då skulle man se sina drömmar. Mm. Och det var också mäktigt. För i början, man bara... Typ, jag såg såhär, jag har mitt eget företag, jag kanske har en anställd. Och sen hon bara, 5 år, skruva upp. Jag bara, boom, du vet. Står framför värsta så här, publiken, föreläser, har flera anställda. Skapar retreats, släpper böcker. Du vet, alltså det är så sjukt där att man tror... Ja, det här är vad jag drömmer. Och så är man bara här. Mm. Och sen när någon hjälper den, då bara, woo, jag kan drömma större. I slutet av mitt liv, i den tv-skärmen. Då istället, jag såg samma jävla hus. Alltså. Vilket hus var det? Ja, men det var något så här murbrukshus, jättefint hus. Med var det så där i Spanien? Ja, jag tror att det var Spanien, jag vet inte. Någonstans varmt. Och då fanns det en massa barn i bilden. Det var... Mm. Hur många barn skulle du få? Jag vet inte, men typ 3-4 ganska många. Jäklar! Ja, bra jobbat! Jag såg framför mig hur jag hade typ så här också retreats, digital nomad retreats, att jag styrde upp. Jag hade flera böcker. I både fear och drömskärmen så frågade hon, does this person deserve love? Och jag kommer ihåg, oavsett om det var fear eller drömmar vi skulle slå på, så kände jag bara, hell yeah, I deserve so much love. Ja, det sjuka var att jag gjorde inte det. Ja. I min fear, jag klarade knappt av att gå in och krama om mig själv. Och då blev det också väldigt tydligt för mig hur mycket jag måste jobba med det. Det var väldigt sorgligt faktiskt. Men fint alltså att jag insåg det, ja. Väldigt, alltså det var väldigt. Den övningen var väldigt powerful. Jag tror att den kan vara bra kanske att göra tillsammans med någon. Alltså att någon, en blundar och den andra så här vägleder den. Och säger åt så här, nu är det dags att liksom skruva på fear eller dream liksom. Ja, jag kan skriva ner den lite som en så här. Vi skriver den som en övning här nere. Ja. Ska vi ge våra 3 bästa tips på att våga förändra? Ja, det kan vi göra. Okej, mitt bästa tips till att förändra, det är att bryta ner den processen i små processer. Så till exempel om man vill förändra, om man vill byta jobb till exempel, då behöver man inte tänka så här, om inte jag får ett nytt jobb imorgon så är det löst. Utan då kan man börja med att skicka ut några ansökningar och se vad som händer. Skicka ut lite kontakter så här. Hon sa det också på föreläsningen, be om hjälp. Det är okej att be om hjälp. Alltså till exempel när jag skulle flytta från husbåten och jag var väldigt ledsen på grund av många saker då. Men
det tog verkligen emot att be om hjälp om flytten. Och jag kommer ihåg att jag bad er, mina kompisar, om hjälp. Och alla kom. Och det var 10 personer på båten och alla hjälpte mig att packa och städa. Jag grät och bara, det är okej att be om hjälp. Man får hjälp om man frågar. Och nummer 3 är att umgås med personer som förstår en. Det betyder inte att de behöver ha gjort samma saker eller vill samma saker, men att de vill förstå och frågar. Lyssna inte för mycket på andra. Jag har gjort det misstaget för många gånger. Det är så här, varför ska jag som vill starta mitt eget bolag fråga någon som har varit anställd i 20 år på samma företag om råd? Den har inte alls gått samma resa som jag. Den kommer inte kunna förstå. Så att det är liksom det första. Det andra är att se ingenting som misslyckande, se det som lärdomar. Våga prova. Alltså om vi inte vågar prova så vet vi inte. Och man kan alltid, om man är så osäker, exempelvis bara, men gud, ska jag, är det här verkligen vad jag vill göra? Testa att göra något annat. För den där grejen, som, den kommer alltid finnas kvar. Men det är väldigt få människor som känner när de har lämnat det att de vill tillbaka. Men bara som trygghet att man säger, man kan alltid gå tillbaka. Gör sånt du tycker är kul. Skit i om man borde, eller vad samhället säger, eller vad folk runt omkring dig gör. Gör det du tycker är kul. Alltså jag älskar det med dig speciellt, att du bara, jag gillar att klippa videor. Och sen hittar du din väg genom att klippa videor och göra sånt. En annan person kanske bara, men vadå, man kan inte tjäna pengar på att klippa videor. Då måste man först gå en utbildning, sen måste man typ hamna på ett bolag där man kan göra det. Nej, gör bara det du tycker är kul. Det kommer lösa sig. Tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Och den blev kommentera väldigt... gärna, ja, om det har gett dig någonting. Ja, och dela med den som sagt till andra människor som ni tycker så här: okej, okay, kolla på det här om ni behöver inspiration till förändring. Och sen så när Felisa är klar som coach så får ni gå till Fille och coach. Ni kan börja boka mig redan i december. Ja. Ja. För ett billigare pris. Glöm inte heller Revolut. Fille in Fille. Fille in Fille. Om ni vill beställa hem, det här har faktiskt varit en life changer för mig. För att jag inte slipper, eller jag slipper oroa mig för jobbiga utgifter. Prova länk med länken här nere. Gratis, kortet hem. Det är jag, min meningsbyggnad är väldigt speciell nu. Ja, ja, det... Så jag känner att vi avslutar. Tack, tack. Hej då! Hej då!